Tänk om jag kunde spela piano. Eller cello. Tänk om jag kunde bli dansar. Eller konstnär. Men vet du vad? Det kan jag lära på kulturskolan. Det är väldigt gøy att gå på kulturskolan. För där lär jag nya ting och så är det väldigt socialt. Gitarr har alltid intresserat mig. Och ja, det är väldigt kul. Fiolin är det allra bästa instrumentet. Det är kjempegøy att gå på danssiden. Då får man dansa massa. Yes! Vi lager massa forskjellige och så blir jag väldigt inspirerad. Och vi får lage mystiska masker. Kunst! Alle drømmer begynner med en plass.